flera gånger. Tack, fru talman, och förlåt igen. Ebba Hermansson har frågat mig om vad mer utöver det man redan gjort i frågan regeringen ämnar att göra för att få stopp på våldet i parrelationer, om jag och regeringen anser att det finns anledning att se över och utveckla den strategi man hittills använt sig av med tanke på att dödsfallen inte går ner under regeringens tid vid makten. Vidare har hon frågat hur jag och regeringen ska arbeta för att garantera kvinnors trygghet i de särskilt utsatta situationer som uppstår när de lämnar en partner. Att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck är en högt prioriterad fråga för regeringen. För att öka effektiviteten, kvaliteten och långsiktigheten i arbetet beslutade regeringen 2016 om en 10-årig nationell strategi och ett riktat åtgärdsprogram för perioden 2017-2020. Strategin började gälla den 1 januari 2017. Regeringen avser att presentera ett nytt samlat åtgärdsprogram för att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor samt hedersrelaterat våld och förtryck för perioden 2021-2023. Åtgärdsprogrammet kommer även att omfatta insatser mot könsstympning och prostitution och människohandel samt fortsatta insatser mot sexuella övergrepp utifrån de lärdomar som dragits av MeToo. Åtgärdsprogrammet kommer att inkludera hbtqi-personers utsatthet för alla typer av våld som omfattas av strategin. Arbetet med att bekämpa mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck måste ske brett i samhället. Och regeringen har därför inför 2021 beslutat om uppdrag till ett flertal myndigheter. Och låt mig ge ett par exempel på de uppdrag som har getts. Socialstyrelsen har tilldelat 20 miljoner kronor för att fortsätta stödja utvecklingen av vård- och omsorgsarbeten när det gäller mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck. Av medlen till Socialstyrelsen ska delar gå till driften av telefonlinjen välja att sluta som riktar sig till personer som vill ändra ett våldsamt beteende i en nära relation. Länsstyrelserna har länge haft uppdrag att bekämpa mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck och från och med 2021 tilldelas de permanenta medel på 100 miljoner kronor per år för detta. Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen och Migrationsverket ska fortsätta arbetet med att bli bättre på att upptäcka utsatthet för våld i nära relationer, hedersrelaterat våld och förtryck hos personer de möter i sin verksamhet. Tillsammans med Socialstyrelsen och Jämställdhetsmyndigheten tilldelas myndigheterna totalt 10 miljoner kronor för 2021. Uppdraget ska redovisas senast den 31 mars 2022. Det är viktigt att utveckla styrningen vad gäller att bekämpa mäns våld mot kvinnor. Statskontoret har därför i uppdrag att följa upp och analysera centrala myndigheters arbete med den nationella strategin för att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor, inklusive hedersrelaterat våld och förtryck, samt prostitution och människohandel. Utvärderingen ska presenteras i mars 2021. För att komma till rätta med mäns våld mot kvinnor är det också viktigt att arbeta förebyggande. Kommunerna tillförs 30 miljoner kronor för 2021, för 2022 och därefter 60 miljoner kronor per år för att förbättra arbetet med återfallsförebyggande åtgärder riktade till våldsutövare. En av målsättningarna i den nationella strategin inbegriper ett starkare skydd och stöd för våldsutsatta kvinnor och barn. Regeringen har sedan 2015 anslagit stora medel i statsbidrag till kvinnor- och tjejjourer. För den feministiska regeringen är det en tydlig prioritering att bekämpa mäns våld mot kvinnor och regeringen tar frågan på största allvar. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ebba Hermansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för ordet, fru talman, och tack så mycket ministern för svaret på min interpellation. Jag vill också passa på att gratulera till det nya uppdraget som enligt mig verkar vara ett av de absolut mest intressanta och ett av de viktigaste för Sverige, nämligen jämställdhetsminister. Och det här är ju tyvärr en fråga, våld i nära relation, som alltid är aktuell, för den pågår alltjämt. Men ännu mer nu såklart under en pandemi där allt fler tvingas vara i hemmen där förövaren finns. Och trots att våld i nära relationer faktiskt utgörs av både grovt men också väldigt upprepad allvarlig brottslighet
så är det ju en typ av våld som jag upplever inte får så mycket uppmärksamhet i den offentliga debatten. Vilket kan tyckas lite konstigt med tanke på hur mycket kriminalpolitiska frågor i andra sammanhang uppmärksammas. Och jag tror att jämställdhetsministern håller med om det. Att det är en fråga som tyvärr ofta hamnar i skymundan trots att den är så pass allvarlig och konsekvenserna faktiskt i många fall blir dödliga. Precis som jag också konstaterade i min interpellation och precis som jag konstaterat i tidigare jämställdhetsdebatter så har ju regeringen väldigt höga ambitioner i den här frågan och det tycker jag är bra. Man har gjort många viktiga satsningar, till exempel till kvinnojourerna och för arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck. Allt det är ju naturligtvis bra. Men trots det så kvarstår ju det faktum att siffrorna över kvinnor som blir mördade varje år är på samma nivå och har varit det i ganska många år. Trots alla de här ambitiösa satsningarna som man gör och att man är en feministisk regering som ofta talar om kvinnors utsatthet och om jämställdhet så är den här siffran fortfarande konstant. Vilket för mig blir en uppenbar slutsats att dra då att någonting ytterligare behöver utvecklas eller kompletteras eller eventuellt förändras. Så jag har två ytterligare frågor som jag skulle vilja ställa i mitt första anförande här. Och det är vilket ansvar och hur kan regeringen med nya jämställdhetsministern se till så att den här frågan får mer plats i den offentliga debatten, till exempel i kommande valrörelse. Den andra frågan är, ser regeringen och jämställdhetsministern att det kan finnas viktiga lärdomar att dra från andra länder? Åtminstone innan coronapandemin slog till så var ju Spanien ett land som var relativt framgångsrika när det kom till att pressa tillbaka relationsvåldet. Man införde till exempel specialdomstolar och speciella polisstyrkor. Just det här ligger väl i och för sig mer på justitieministerns bord så jag får säkert anledning att återkomma till det. Men man har även gjort andra satsningar för att bekämpa det här våldet. Så för att återknyta, hur ska regeringen se till att den här frågan får den uppmärksamhet som den förtjänar framöver? Och ser regeringen att det finns lärdomar man kan dra från andra länder på framgångsrika exempel för att en gång för alla uppnå en nollvision? Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Om jag ska börja med hur vi kan lyfta den här debatten mer så är jag oerhört tacksam för det arbete som görs också av civilsamhället i detta. Vi som politiska partier har ett viktigt jobb att lyfta upp frågor och också föreslå förändringar och förslag som kan motverka de här problemen. Men jag vill passa på att tacka de stora delarna av civilsamhället som hjälper oss att driva de här frågorna framåt och lyfta upp de enskilda kvinnornas berättelser så att det blir tydligt för oss alla vad det här handlar om. Hur detta drabbar i vardagen och hur kvinnor varje dag misshandlas av sin pojkvän, sin exmake och ofta även efter att ha kunnat lämna en destruktiv relation får barnen använda mot sig som slagträ. Här har vi ett stort samhällsproblem. Jag vill också säga att den här regeringen aldrig kan slå sig till ro förrän vi har just uppnått den nollvisionen. Jag vill tacka Ebba Hermansson för att hon använde just det ordet. Jag tycker att det är otroligt viktigt att vi just har en nollvision. Ingen kvinna ska bli slagen av sin man. Det här är oerhört viktigt för oss. Vi kommer att behöva satsa mer på våldsförebyggande åtgärder också. Vi vet att det finns straffrättsliga åtgärder. Det ligger inte inom mitt område i första hand, men vi har gjort ett antal förändringar som vi hoppas bland annat kring kontaktförbudet som vi hoppas ska få effekt. Det också bereds också på regeringskansliet fler förslag så att man ska kunna upptäcka och förhindra att våldet sker. Och det hoppas jag får anledning att återkomma om väldigt snart. Men vi behöver också se till vad vi kan göra för att, därför att vi behöver ha fokus på hela tiden, ingen kvinna ska bli slagen. Så att lika mycket som vi vill straffa den som slår måste vi också se till att det aldrig sker. Om ingen blir förövare
så kommer heller ingen att behöva bli offer. Och det tror jag är otroligt centralt för det arbete som pågår och som behöver fortsätta och intensifieras för att en gång för alla stoppa mäns våld mot kvinnor. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ebba Hermansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman, och det var väldigt lägligt att det avslutades med tonen förebyggande åtgärder, för det var nämligen det jag hade tänkt ta upp i det här anförandet. Det är ju nämligen så att en lite, kan jag tycka, bortglömd del av mäns våld mot kvinnor är ju pojkars våld mot tjejer. Och där har det ju kommit väldigt oroväckande rapporter om att det är betydligt vanligare än vad man kanske trodde. Och som de väldigt briljant uttryckte i den här rapporten så börjar ju mäns våld mot kvinnor med pojkars våld mot tjejer. Och där är ju det förebyggande arbetet såklart helt centralt. En sak som bland annat jag via mitt parti men som även andra har lyft i samhällsdebatten, det är ju frågan om haveriutredningar. Alltså utredningar som man gör efter att en kvinna har blivit mördad av en nuvarande eller före detta partner. För att ta reda på om det har funnits komponenter tidigare som samhället har missat. Och som om man hade uppmärksammat dem hade kunnat bidra till att det hade fått ett annat utfall. Har det funnits information som har varit känd som man har missat? Har det fallit mellan stolarna eller har man helt enkelt misslyckats med att låsa in den här personen bakom lås och bom? Jag har träffat en del kvinnor som vittnar om att de i princip har fått gå under jord efter att de har tagits ur en relation. Att de har upplevt att det har varit deras ansvar att byta namn och flytta och kanske skaffa skyddad identitet för att komma undan en person som samhället, rättssamhället, inte rår på. Och så kan det ju naturligtvis inte få vara. Men för att överhuvudtaget inte behöva hamna där så krävs det ju att personer som har ett uppvisat våldsbeteende tidigt uppmärksammas av samhället och av de instanser som ska hantera den typen av personer så att den inte kan utsätta fler. Och där anser jag att just haveriutredningar är ett verktyg som skulle kunna bidra till det. Och det är ju också för att man ska kunna använda det positiva erfarenheter och exempel för att förebygga framtida fall. Så det är också ett kunskapsunderlag. Så min fråga blir helt enkelt, hur ser jämställdhetsministern på just haveriutredningar som metod för att förebygga mäns våld mot kvinnor? Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Ja, vi har ju gjort ändringar i lagen om utredningar avseende vissa dödsfall just för att de ska kunna omfatta även brott som är begångna men som inte har resulterat i ett dödsfall. Och det är ju just med syfte att de här utredningarna ska kunna fånga upp var är det vi har brustit. Var är det samhället inte har fångat upp att den här situationen har uppstått och förvärrats och varför har inte samhället kunnat gå in och bryta? Och de utredningarna är väldigt, väldigt viktiga att vi kan fortsätta använda oss av. De här lagändringarna började gälla den 1 januari 2019 men ska också utvärderas. Och nu måste jag tjuvläsa lite. Men Socialstyrelsen har fått ytterligare ett år på sig på grund av covid-situationen nu och den stora belastning som det har inneburit. Men den rapporten ska också publiceras den 31 januari 2022. Och det tror jag blir ett viktigt arbete att ta till sig för att vi ska se. Vi har också, baserat på de utredningar som vi har sjösatt och som vi sedan har tagit emot, så bereder vi också förslag för att vi just ska kunna förebygga och hindra att våld begås i större utsträckning. Men jag vill också passa på att säga att jag är väldigt glad att Ebba Hermansson lyfter just frågan om pojkars våld mot flickor. Därför att vi kan inte lägga hela ansvaret för mäns våld mot kvinnor på skolan, men skolan har en viktig normerande uppgift och en viktig kompensatorisk uppgift även när det gäller detta. Och de förändringar som nu sker
i det som tidigare var sex- och samlevnadsundervisningen är viktiga. Att vi får en utbildning av de lärare som ska möta barnen i skolan och att vi också får en förändrad inställning och inte minst får in samtyckesdimensionen och den diskussionen in i undervisningen av barnen blir enormt viktigt framåt, därför att vi kan inte glömma bort, vi kommer att behöva bryta normer. Vi lever med hundratals, tusentals år av sanktionerat våld från män mot kvinnor som samhället har accepterat, blundat för, gömt undan i olika steg, inte tagit på allvar. Vi har gjort mycket, vi har kommit många steg på vägen, men vi har väldigt mycket kvar att göra. Och som sagt, den här regeringen kommer inte att vara nöjd förrän vi är där att ingen kvinna blir slagen av en man. Tack. Tack för det. Och då ett avslutande inlägg från interpellanten Ebba Hermansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för ytterligare ett väldigt klargörande och tydligt svar där även skolan lyftes in. Jag är ju, nu börjar jag inte kunna säga det längre, men det var inte så länge sedan som jag själv gick i skolan. Snart var det väldigt länge sedan. Och jag instämmer ju helt i att det i vissa tillfällen åtminstone verkar finnas en viss kultur som kanske aldrig är så stark som när man är i tonåren. Så jag tror verkligen att det är väldigt bra att rikta resurser just till samlevnadsundervisningen med ett samtyckesperspektiv. Så det tackar jag för och jag inser nog att även om vi ibland har lite olika lösningar så är vi nog ganska överens om grundproblematiken och vi har troligtvis liknande vision för vad vi vill åstadkomma. Det vill säga att ingen någonsin ska bli slagen av sin partner. Och det uppskattar jag med den här regeringen, att man har det som en hög ambition och att man gör mycket på det här området. För det kan jag som oppositionspolitiker ändå tillstå att man faktiskt gör, även om siffran som sagt inte har gått ner. Så jag vill ändå tacka så mycket för den här debatten. Vi har åtminstone dragit ett litet strå till stacken nu för att få upp den på agendan. Men jag ser fram emot att det här inte blir den sista debatten om det här. Utan att jag men också andra lyfter den och att den får utrymme i valrörelsen och i den offentliga debatten betydligt mer, för det behövs. Och sist men inte minst, med tanke på att det är fredag, så vill jag också önska alla en trevlig helg. Tack så mycket. Tack för det. Och vi önskar naturligtvis detsamma. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Märta Stenevi, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och jag tackar också och önskar naturligtvis trevlig helg tillbaka. Det bästa vi kan göra för brottsoffren, det är att bidra till att brottet aldrig begås. Och vi får inte slå oss till ro förrän våld och övergrepp har upphört. Det handlar självklart om ett effektivt arbete i rättsväsendet och att skydda de kvinnor och barn som är i riskzon eller som redan utsätts. Men det handlar också om att förebygga så att brotten inte sker till att börja med. Och då är insatser för att bryta med destruktiva mansnormer och redan från tidig ålder att ge alla en möjlighet att bli den de vill utan att begränsas av könsstereotypa normer en alldeles självklar del i arbetet mot mäns våld mot kvinnor. För att förhindra mäns våld mot kvinnor redan från början krävs att vi gör upp med könsmaktsordning, destruktiv machokultur och främjar genusarbete på alla nivåer. Att främja genusmedvetenhet och krossa destruktiva könsnormer är effektiva metoder för att minska mäns våld mot kvinnor. Det är ett samhällsproblem och normkritik måste vara en del av lösningen. För att inte en enda kvinna till ska behöva dö så behöver vi växla upp arbetet med att bryta de här normerna och inte avveckla det. Om vi någon gång ska bli kvitt problematiken med mäns och pojkars våld mot kvinnor och flickor så behöver vi attackera roten till problemet. Det kommer inte att duga att arbeta bara antingen med det ena eller det andra. Vi kan inte välja mellan antingen effektivare rättsväsende och skydda barn i riskzon, kvinnor och barn i riskzon eller att motverka destruktiva mansnormer. Vi kommer behöva göra både och. Jag tror att jag stannar där helt enkelt. Tack för det. Mycket. Debatten med anledning av interpellationen.